Hej och välkomna ska ni vara till Västmanlands Television idag fredag den 16 mars. Ja, årets säsong för Köpings Baskets stoltheter Stars har verkligen gått från klarhet till klarhet. Faktum är att laget och föreningen nu har allt i sina egna händer för ett avancemang till basketliga nästa säsong. 7 matcher återstår varav dubbelmöte mot bland annat Djurgården och AIK. Och vi har nu Stars ordförande Thomas Band och sportchef Rickard Persson här med oss i studion. Välkomna hit. Tackar, tackar. Och vi börjar lite så här, ta lite pulsen. Hur är stämningen och så i laget och i föreningen? Den är ju naturligtvis väldigt positiv. Som vi har sagt nu sista tiden, att stå här i mars månad med precis det som du presenterade, 7 matcher kvar och allting i egna händer. Vi har ju pratat om det här i ett par år. Vi har pratat om det i somras också, och hade vi då vetat att i mars kommer vi stå med 19 segrar och en förlust inför slutspurten, då vill vem som helst vara med i den här sitsen. Mm. Vad säger du, Rickard? Ja, det är som en dröm. Alltså. Jag tycker det här är det roligaste som finns på hela, och allt, av allt att göra. Liksom. Och få vara med om den här resan, det är underbart. Vi kan bara liksom jobba vidare och liksom se glada ut, för det här är liksom få förunnat. Du sa, Thomas, också just här att ni har jobbat med det här ett par år nu. Har det varit liksom steg för steg? Ni har varit väldigt målinriktade, alltså att avancera lite? Ja, jag tycker vi har haft en bra mix i föreningen där man naturligtvis tittar för säsong till säsong, men det finns också de som tittar mer långsiktigt framåt, till exempel och som Rickard och andra inblandade i sportgruppen och i sponsorgruppen, som hela tiden har haft målsättningen att vilja högre. Egentligen så är ju Köping Baskets målsättning ända från början att Köping Basket siktar högre. Det var det ända sedan vi startade om 2003. Då hade man ingen tanke på att vi skulle till ligan. Det fanns de som pratade om det redan då, men det har ju vuxit fram. Och nu känner vi oss, eller vi är starka. Vi spelar i Superettan som en rikstäckande serie som är elitverksamhet redan där. Att vi nu då är i den här situationen, det är ju fantastiskt. Jag tänker också rent organisatoriskt, så här, ni måste liksom jobba med dubbla spår nu. Alltså det är basketligan å ena sidan och sen eventuellt en fortsättning i Superettan nästa säsong. Alltså det vet ni ju inte än. Hur planerar man sånt? Ja, planera. Alltså Superettans kravnivå är ju i stort sett jämställd med basketligan. Så att där har vi ju haft lite tur att det blev Superetta-system inför den här säsongen. Den är rikstäckande, det är långa resor. Vi har Luleå i norr, vi har Trelleborg, Malmö i oss, Lund i söder. Så att vi är redan inne i systemet när det gäller resor. Vi är inne i systemet med de kravspecifikationer som finns för att spela på den här höga elitnivån. Sen är det ju fantastiskt att vi nu knackar på dörren till basketligan. Mm. Och om vi tittar lite då på skillnaden, nu säger du att väldigt mycket är sig likt, så att säga, både geografiskt och sportsligt, så att säga. Men ändå, vad är liksom den stora skillnaden basketligan kontra Superettan? Alltså, basketmässigt så är det ju betydligt högre nivå att spela i basketligan. Det är tuffare, det är snabbare och det finns inga lätta matcher. Det är ett större arrangemang kring matcherna, och sen ekonomiskt så är det väl en liten slant dyrare att spela där. Det är 3-domarsystem och det är lite mer avgifter och så vidare, men vi har jobbat långsiktigt. Vi försöker bygga en struktur i våran sponsornätverk där vi fått ett jättepositivt gensvar, men mycket arbete måste fortfarande göras, men otroligt stöd vi har haft hittills. I varje fall. Så nu börjar ju ett ännu hårdare jobb och jobba lite parallellt då, eventuellt mot basketligan som vi hoppas och tror på. Mm. Jag menar just ekonomin, man måste ju liksom ta höjd då, både på utökade, vad ska man säga, spelarbudget, utökade omkostnader överlag, så att säga. Det stämmer. Det är ju naturligtvis en ny nivå, och det var det även inför den här säsongen. Den nivån vi hade för 2 säsonger sedan hade inte räckt i Superettan, och åtminstone inte att ligga som ett sånt här topplag. Så att det är nya nivåer. Mm. Och om vi kikar då på förutsättningar, om man säger då, det med publikkapacitet, hall, golv, alla sådana här saker. Då, hur ligger ni till där? Vi var på en förbunds hearing, som de kallar det för, alltså där de intervjuar oss lite grann och känner oss lite på pulsen, och vi får också lämna in långt innan då deklarationer på hall, vår organisation, vår budget, så att de har sett dem innan vi kommer på hearingen.
Och det var ett väldigt positivt möte från förbundets sida. Vi har ju också dialog med kommunen med de delarna som måste åtgärdas i hallen när det gäller underlaget, trägolv. Det finns lite andra saker kring plankan och de här delarna som också måste uppstruktureras och likadant tavlor och så vidare. Men det har redan kommunen planerat in och de här kraven kommer ju även i Superettan, så det gör egentligen ingen skillnad på att vi spelar i Superettan eller i basketligan när det gäller de kraven som finns från förbundet. Och om vi tittar på publikkapacitet och sånt där, hur ser det ut? Den klarar sig också. Så sittplatserna så är 500 personer som är minimikrav för basketligan. Karlbergshallen tar ungefär 640 sittplatser. Sen kan det ju också ställa stolar sånt på golvet. Så vi tror att skulle vi nu nå basketligan så 800 personer hoppas vi kunna få in. För det kommer bli tufft för folk att få plats då, det förstår vi. Och då kommer det att koka i KB-hallen. Mm. Och precis, och vad jag har förstått också då, så har ju Köpingen en fantastisk hemmapublik. Ja, alltså vi är helt saliga liksom, vilket gensvar vi har haft för våran produkt. Och det har liksom talat och pratats om det runt om i hela basket-Sverige, att vi har en fantastisk basketpublik. Så att det börjar ju höjas röster om att vi hoppas att Köping klarar av det här. Vi behöver Köping i basketligan. Så att vi är jätteglada liksom. Det är som en sjätte spelare på plan, verkligen. Det är så här angenäma, vad ska man säga, problem eller utmaningar eller vad man ska kalla det för. Ja. Om vi tittar nu då på spelschemat, ni har 7 matcher kvar att spela. Vi nämnde här inledningsvis, det är dubbelt mot Djurgården, dubbelt mot Alvik, dubbelt mot AIK och sen Högsbo. Vad kan ni säga? Vad törs ni säga något om de återstående matcherna? Ja, vi säger som så, en gammal idrottsklassiker. En match i taget. Det hade du nästan kunnat svara på själv. Ja. Och det är så fokus måste ligga. Det är i Superettan hela säsongen. Det är ju bra lag. Det är ju fantastisk idrott vi bevittnar i vår hemmahall. Och jag menar, vi möter spelare som har erfarenhet från ligan, från internationell basket, som är professionella spelare. Så det, man måste ta en match i taget och fokusera på det. Annars så kan det ju naturligtvis spricka. Och det är Djurgården som gäller borta på söndag. Mm. Det är där fokus är. Det är små marginaler. Det är ju det att Jottis gör ett fantastiskt jobb när han scoutar lagen och går igenom och så vidare. Sen står han kanske på matchdagen med en spelare skadad eller sjuk. Och då är det små marginaler, så att vi kan inte stå här och lova att vi ska liksom klara det, utan en match i taget som Thomas säger här. Mm. Och hur ser förutsättningarna ut i lagen nu? Är det helt och friskt i alla led? Idag ja. Vi håller tummarna på att det håller till på söndag också när vi ska åka iväg dit med supporterbuss och allting då. Precis, och jag tänkte höra lite med det. Hur fungerar det med supporterbuss och tider och sånt där? Vi kommer åka från Karlbergshallen klockan 1:30. Det finns plats att köpa, alltså det finns möjlighet att köpa sig en plats i den bussen och få både matchbiljett och resa. Och sen är vi hemma, matchen är klockan 5, så att vi borde vara hemma senast 22 i varje fall. Mm. Har vi räknat med. Så häng på och heja på, det är jätteroligt. Mm. Och det behövs allt som finns. Allt stöd vi kan få, ja. Så är det. Ja, jättekul, och vi kommer förstås att följa er med stort intresse här de sista 7 omgångarna och se er. När vi vet att det definitivt är absolut, klart. Absolut, det vore fantastiskt roligt för Köping och regionen om vi kunde ta det här fantastiska klivet upp i högsta ligan. Och ja, spela. Och för hela länet. Och vad spelar man om där? Ja, precis. Precis. Då börjar vi prata. Ja. Ja, jättefint. Tack så jättemycket för den möjlighet att komma hit. Och riktigt trevlig helg. Och sen gör vi så här när det gäller Djurgården. Ja. Bra, tack. Ja, och med det så tackar vi för oss för den här veckan. Men vi är förstås tillbaka igen på måndag igen. Ha en riktigt skön helg.